hej och välkomna till veckans snackis där vi den här veckan ska prata om fotboll. För just nu pågår ju VM-kvalet i fotboll och det handlar ju om att ta sig till världsmästerskapet i Brasilien nästa år. Och Sverige, de har en tuff tid just nu. I fredags kokade Irlands huvudstad Dublin när Sverige mötte just Irland i en otroligt viktig VM-kvalmatch. Sverige vann mycket på grund av en viss Svensson. Men det var då. Nu gäller det att blicka framåt. Så här är det. Sverige har 3 matcher kvar. Och går det som planerat, ja då slutar Sverige som en stark 2 i gruppen. Och då finns det en chans till slutspel. Men då måste de vinna mot en annan grupp 2. Därefter är VM-biljetten klar. Ja, ni hör. Det är lite krångligt. Men skippa räknandet och reglerna för en stund och känn efter med hjärtat. Tror ni Sverige tar sig till VM? Tyck till i veckans snackis. Ja, det var en viktig seger mot Irland förra veckan, men än så länge är ju faktiskt inte biljetten till VM nästa år bokad, utan det gäller ju att fortsätta att prestera för det svenska landslaget. Och ja, jag håller tummarna för att de kommer att klara det så vi kan heja på landslaget nästa sommar. Men det är ju inte min åsikt som räknas, utan det är er. Och ni var jättemånga som ringde in till oss med era tankar kring VM-kvalet. Och vi tar och lyssnar hur det lät. Hej, det är Maja. Jag hoppas att jag vet att jag tror att jag ska komma till final. Hej. Hej, jag heter Isak. Jag tror att Sverige kommer till VM. Hej då. Ja, jag tror att Zlatan kommer till VM. Jag vill gärna att Sverige ska komma till Brasilien. VM. Hej då. Det är superroligt att ni är så många som ringer in till oss när det handlar om lilla snackisen. Och hör du inte just din röst den här veckan, så ge inte upp utan på telefon nästa vecka igen. För då kanske det är du som kommer med. Vi kan inte ta med alla, för då skulle vi hålla på i flera timmar. Men ring så har ni ju chansen att komma med. Och lilla snackisen är tillbaka nästa vecka. Men jag hoppas att vi ses redan på måndag i TV, i Barnkanalen, när det handlar om Lilla Sportspegeln 20:07, precis som vanligt. Till dess så får ni ha det så superbra. Så ses vi snart igen. Hej då!